Tack ska ni ha, tack snälla. Hur fan vad härligt att ni har kommit hit alltså. Det är jag. Jag har bara tröttnat på att folk kommer fram på stan och blandar ihop mig med Petter. Det är därför jag kör den här stilen ett tag nu. Vi filmar ju också som sagt, och det är ju för att slippa det här att folk sitter och filmar en på gig. Alltså folk sitter med mobilerna och filmar och så lägger de upp det och sen får jag själv. Varför har du lagt upp så där dålig kvalitet? Men det är ju inte jag som har lagt upp. Jag har inte jag filmar ju med riktiga kameror. Och det är också därför jag har svettbandet. För vi gjorde en klockan 6. Då var det 40 grader varmt här inne. Så jag tänkte, jag måste ha någonting att torka svetten med. Och nu är det ju jättesvalt. Så jag kommer inte behöva det här. Så nu står jag bara här och ser ut som Marcus Palm. Så det är jättekonstigt. Och det får vi såklart klippa bort också. För det är ingen som vet vem han är. Men det är ju en helt annan grej. Jag är på sånt... Jag är på sånt jävla bra humör alltså, för att jag läste den bästa nyheten på fan flera år. Alltså, även om ni såg det, att brittiska armén har ju som första armé nu startat en Facebook-brigad. Alltså jag brukar vara mot krig, jag brukar vara mot arméer, men om det ska bli krig mot folk på Facebook... Ja, då kan jag fan tänka mig att ta värvning till och med. Så förstår jag. Men vilket guldjobb att ha. Bara sitta och surfa runt så är det någon som bara, åh, titta, ett klipp på en gullig katt som har fastnat i en fläkt. Är klänningen blå, svart eller vit? Och... Överdrift såklart, men i en smart publik, ni fattar ju det. Behövs inga vapen för att vinna kriget mot den genomsnittliga Facebook-användaren, eller hur? Räcker nog att lägga upp ett medelsvårt sudoku som har vunnit den fighten. Det här var knepig, du. Nio, är det 9 gånger 9? Är det så många? Jag är så jävla trött på Facebook-människan. Alltså jag fattar att alla är på Facebook. Jag är också på Facebook. Det betyder inte att du är en Facebook-människa. Facebook-människan, det är en egen ras. Och den måste fan dö. Alltså jag är så trött på dem. Det är de här som... De gör helt vanliga människor-grejer. Men för Facebook-människan så är det mer av ett event. Alltså låt säga att du är en vanlig människa. Som vi. Du går och handlar. Du har en hel kundvagn full med prylar. Du kommer fram till kassan med din kundvagn. Bakom dig i kön dyker upp en tant. Tanten har bara en limpa. Ja, då låter man ju tanten gå före. Så har det funkat. Sen kundvagnen kom. Det är liksom ingenting. Det är som att andas bara. Tanten går före. Det är ingen snack om saken. Inte för Facebook-människan. För Facebook-människan, då är det här ett ypperligt tillfälle för en 15-16 sidor lång jävla uppsats. Som också bara handlar om hur fina de är. Det är så här. Ja, idag kände jag bara att samhället är för kallt och det är för hårt. Ja. Och ibland då får man göra någonting för någon annan också. Och jag står där i kön, jag är stressad som det är. Det är svårt att få livspusslet att gå ihop. Och jag har ganska mycket att handla faktiskt. Och ändå känner jag bara att allting kan ju inte bara handla om mig hela tiden. Så plötsligt, då gör jag det bara. Jag låter tanten gå före. Ja, sån är jag. Och jag läser det här och tänker, det här är ju fan med det sjukaste jag har läst i hela mitt liv. Men det är ju inte det sjukaste man har läst i hela sitt liv. Det är ju ingenting det där, mot kommentarerna. Alltså den här människan har 0 kompisar som kan vara lite smidiga. Så här, skicka ett sms, ringa kanske fan den senaste på Facebook, plocka ner den. Det är fan pinsamt alltså. Alla kompisar. Ja, men herregud, alltså om fler var som du, då skulle jorden vara en bättre plats. Jag bara känner, en som får vara kompis med dig, det är som att leva i en enda stor varm styrkekram hela tiden. Särskrivet också såklart, styrkekram, så att man bara, hur kan det vara så jävla svårt? Alltså, lära sig den grammatiska regeln för vilka ord i svenska språket som ska skrivas ihop när regeln är alla jävla ord ska ju för fan skrivas ihop. Det är inget ord som det ska vara ett hål i. Tryck ihop dem bara för fan. Ja, men lägg av, jag har ju dyslexi. Nej, det har du för fan inte. Du har ju stavat helt perfekt. Det är bara ett hål i mitten. Du är dum i huvudet. En helt annan diagnos. Jag tror att Facebook-människan, det är de som också, de klickar på den här, vad som händer sen kommer få dig att häpna. De sitter där och klickar på den, tror jag. Och faktiskt häpnar. Det är det jag tror också. Herregud, alltså, man trodde ju man hade häpnat färdigt i livet. Vi är 62 år fyllda, men vad fan får jag se, vet du? Då är det en grabb, han går och smsar. Han är på väg mot en fontän, han och hans telefon. Döm om min förvåning när grabben trillar i. Man tror ju han ska gå runt såklart. Jag har inte häpnat på detta vis sen första gången jag fick ett fax. Helt otroligt. Bara träna också igen. Efter ett uppehåll på 20 år.
Det är faktiskt sant. Och det är ingen sån här sen 40-årskris eller någon jävla hälsoskäl eller något sånt där. Nej, det handlar bara om att jag vill sälja biljetter. Det är därför jag har börjat träna igen. Och det låter ju långsamt kanske, men det är så det funkar. Alltså, mina kollegor frågar alltid så här: hur fan har du lyckats åka på turné efter turné och det bara säljer asmycket biljetter? Och så pratar man med DN Kultur, då säger man ju något bajsnödigt om att man skriver mycket nytt eller att man har en relevant samhällsanalys eller något jävla skitsnack. Det är inte alls det. Vill man sälja mycket biljetter, då måste man ha en tight kropp. Det enda sättet att sälja mycket biljetter. Därför att de som köper biljetter, det är kvinnor. Och det är därför män, jag tycker om er män också, men ur ett biljettförsäljningsperspektiv är ni helt jävla värdelösa. För att män drar inte ihop gäng. Män har nämligen, alltså det finns två typer av män. Det finns män som var populära på gymnasiet och så finns det män som inte var populära på gymnasiet. Män som inte var populära på gymnasiet, de har fortfarande inga kompisar, så att de är helt värdelösa. De har inget gäng att dra ihop. Och män som var populära på gymnasiet, de har blivit ihop med någon. Så de har inte heller några kompisar, de har hennes kompisar. Och därför är det tjejen man vill åt. Därför att tjejer drar ihop gäng, släkten, kompisar, allt möjligt. Det finns ingen ensam tjej här idag. Det kan finnas någon ensam kille, står längst bak, luktar lite psyksjuk, har en tveksam fläck på brallorna. Ingen ensam tjej. Därför att tjejer drar ihop gäng. Och tjejer, det är det som är hemligheten till att bli framgångsrik inom showbusiness. Det är att tjejer vill bara köpa biljetter till saker där de kan tänka sig och knulla lite grann med den som står på scen. Jo, jag fattar tjejer att det är taskigt av mig att avslöja den här hemligheten, men ni vet att det är sant, jag vet att det är sant. Men det går bara att sälja biljetter om man är pyttelite knullbar. Man behöver inte vara superknullbar, men pyttelite måste det vara. Därför har jag börjat träna igen, för er skull tjejer. Och då har det också blivit så kul, för att jag tränar ju med, min dotter är ju 12 nu och nu kan man ju börja göra grejer med henne. Det är ju skitkul liksom. Det är inte så att det är värt att skaffa barn fortfarande, men hon är ändå rolig nu liksom. Först, det är ju 4-5 år som är bara total pina, men sen blir det rätt kul. Och nu har vi börjat träna ihop så här, så då började jag med, fan, kan vi inte börja gå på någon kampsport du och jag? Liksom, och hon bara, nej men det tycker jag inte, verkar tråkigt att slåss. Men jag tänker att hon behöver tyvärr kanske kunna det när hon är 12, så här, veta hur man petar ut ögat på en gubbe liksom. Det kan ju tyvärr komma väl till pass. Och nej, men då vill jag bestämma något annat. Så då fick jag igenom då kickboxning som en kompromiss i världens sämsta kampsport för en 12-åring förmodligen. Spelar ingen roll hur jävla hårt hon lär sig att sparka. Det finns inte en lastbilschaufför som kommer rubbas en millimeter av den jävla sparken. Men i alla fall, vi går på kickboxning och då sa hon, ja men som mitt val då, det blir att vi ska åka skidor en vecka. Jaha. Och då råkade jag då lova, för att jag hade glömt bort att man inte ska åka skidor på sportlovet, så blev det sportlovsveckan då. Det är ju det sämsta. Alltså åka skidor är ju dåligt per definition. Man tror ju, man har ju alltid så här, fan vad det var gött förra gången vi åkte skidor. Det var så här solen sken och kommer ihåg vi satt och drack Irish coffee där mot husväggen. Det har ju aldrig hänt. Alltså det är så här, det är en kvart på en vecka som det är bra väder. Sen är det ju bara minusgrader och snöstorm och skit, dimma och så här. Men då fick hon igenom i alla fall att vi ska åka skidor på sportlovet. Och då hade jag ändå fattat så här, vi ska inte åka i Sverige igen. För nu har jag gjort det. Jag har åkt skidor sedan jag var 2. Jag är 42 nu. Jag har åkt skidor i 40 år. I princip varje sportlov. Och bara så här, aldrig mer Sälen och det här jävla skiten. Liksom. Det är 3 svängar ner, 1 timme kö. 3 svängar ner, 1 timme kö. Ont i fötterna. 3 svängar ner, 1 timme kö. Anka lift. Liksom. Köp riktiga liftar för fan. Och så då sa jag till Elina. Okej, om du vill åka till skidor, då ska vi dra till Alperna den här gången. Och hon bara, ja, jättekul. Och du får betala, sa jag. Ja, men hon hade fått några fonder av sin mamma, så då sålde jag dem och så drog vi till Alperna. Men det behöver ni inte berätta för henne. Men så var det i alla fall. Och ska jag till Alperna. Jag tänker, det här kommer ju bli kul. Det är ju inga köer liksom. Det kommer bli toppen. Jag hinner fan inte till Arlanda innan jag är på så jävla dåligt humör. Alltså sportlovsveckan på Arlanda. Ni fattar inte hur mycket muppar från Täby som ska ner till Alperna på sportlovsveckan. Så stora jävla väskor också. Man bara, vad fan har du med dig skidor? Är du inte med i något friåkningslandslag? Du kan väl hyras med alla andra. Jag vill ha mina egna lag så att jag står stabilt i backen. Så jag var ju redan på dåligt humör. Och sen är det, jag insåg också det nu. Jag har inte åkt nu på några år, så jag har hållit uppe lite. Och insåg att det är för fan livsfarligt att åka skidor. Alltså jag höll på att dö flera gånger om. Och då menar jag inte så här off-piste eller svarta backar eller sånt där. Det är ju relativt riskfritt om man har åkt skidor hela livet, som jag faktiskt har gjort. Blå backe däremot. Herregud. Alltså i blå backe så har du ju den optimala kombinationen av de 2 farligaste skidåkartyperna. I blå backe så har du ju dels
kanonkulan. Kanonkulan är ju någonstans mellan 5,5 och 7. Och åker med hjälmen före. Liksom. Kanonkulan har inte ens ögon. Det är bara... Det går liksom i 130. Man är så här, herregud, du måste sakta ner. Har du inga föräldrar? Men det är ju det som är grejen, att kanonkulan har ju föräldrar. Den ena av föräldrarna är ju den andra livsfarliga skidåkartypen. Det är ju bakviktsgubben. Alltså bakviktsgubben, han är ungefär 14 år äldre än vad jag är. Och han har redan genetiskt den perfekta vattenskidshållningen på sin kropp. Han har som bakvikt naturligt liksom. För att han har något viktigt han ska visa upp liksom. Och när han ska åka skidor har han typ packat 4 hantlar i väskan också. Så att han ska verkligen ha en rejäl bak. Och studsar, alltså finns det så här mycket snö som sticker upp någonstans i backen, då är bakviktsgubben där och studsar. Han har ingen kontroll, livsfarlig. Och det sjukaste med bakviktsgubben är att 99% av bakviktsgubbarna har en GoPro-kamera på hjälmen. Alltså, vem ska kolla på bakviktsgubbens GoPro-film? Man tyckte det var plågsamt när vi var små och kollade på 36 diabilder som farsen hade tagit från en jävla husvagnsemester. 8,5 timme bakviktsgubbe GoPro från Sälen. Det är ju dags att ringa SOS. Alltså, fy fan. Att ungarna bara, pappa, varför har du bara filmat moln? Ja, studsa lite grann. Apropå studsa, ja. Vi gjorde ju studsmattegympa också. Det kan jag rekommendera om det är någon som vill komma igång med träningen ordentligt. Studsmattegympa, det finns i Kungens Kurva. För om det är någon som inte är från Stockholm, Kungens Kurva, det är ju där första IKEA öppnade och Gustav den femte körde av vägen där för att han blev avrunkad. Är det han tenniskungen Gustav den femte? Nej, det är kuksugarkungen faktiskt. Men han var jävligt bra på det. Men där har man i alla fall startat studsmattegympa. Det är som en stor hangar bara fullproppad med studsmatter. Och ni måste testa det. Det är så jävla kul. Och särskilt om det är någon som har en fetisch för tjocka tanter ifrån Huddinge. Då är det studsmattegympa. Alltså, det är himlen för er. Det var en tjockis på varje matta som rullar omkring där. Det är, alltså, studsmattegympa, det är som ett omvänt satsodenplan kan man säga. Så jävla härligt. Det finns inte en silikonpatte i hela socknen. Helt jävla underbart alltså. Och sen har jag slutat röka också. Ja, det är en annan grej. Ja. Slutat röka igen. Förra gången jag slutade röka, då lade jag bara av. Jag gick från 2 paket om dagen till inga cigg, pang bom. Och var på så jävla dåligt humör. Alltså jag var så sur och grinig i flera veckor. Sur och grinig med mina mått mätt. Så att det fattar ju att jag var på riktigt dåligt humör. Så den här gången tänkte jag, fan jag lägger av nu, men då kör jag tuggummin. Tuggummin funkar. Men gör inte, alltså... Om man blir på dåligt humör och bara slutar som det är, man blir ju på ännu sämre humör av tuggummina. För att det är det som är grejen, man röker ju inte för själva nikotinet. Det har ingenting med rökning att göra. Man röker för att det är snyggt, för att det är tufft, för att det är läckert, för att det är sexigt, för att det är gott. Tuggummi, det är så jävla fånigt. Det går ju inte att ersätta cigg med tuggummi. Det är ju bara en social, alltså röka är ju en social grej. Det går ju inte att så här... tjena, kommer hit ofta, du har inte ett tuggummi. Alltså det är så här, det finns ingenting. Och också att, jag tror att 95% av alla cigg jag har rökt ungefär, det är ju för att få vara i fred. Alla rökare vet ju vad jag snackar om. De här 5 minuterna man har varje timme, det är ju för oss introverta jävlar som inte vill sitta och snacka med folk. Då kan man bara röka och så får man gå iväg 5 minuter. Det går inte att ersätta det med någonting annat heller. Jag kan inte så här, jag ska bara gå och tugga lite här borta i hörnet. Och det finns ju inget annat som kan ersätta rökningen heller. Det vet ju ni som inte röker och är introverta. Man får ju maxluft bajsa 2 gånger på ett släktkalas. Sen får man ju sitta där resten av tiden liksom. Men då slutade, den här gången har slutat då. Och jag slutade också för min dotters skull liksom. Hon är ju så jävla härlig så att jag gör ju allt för henne. Och då var hon så här, ja men jag vill inte att du ska dö liksom. Nej men då slutar jag röka. Såklart liksom. Hon är 12, hon fattar ju inte att jag kommer supa ihjäl med mycket snabbare. Han dör av rökningen liksom. Så att det är ju en enkel grej. Och så har jag fått lite mindre ångest också när jag slutar röka. För jag har haft så jävla mycket panikångest det senaste. Alltså jag vet inte om ni har haft det. Så här helt omotiverad panikångest. Som inte är den här vanliga bakfylleångesten som man har haft 15 år i rad. Utan alltså panikångest verkligen. Man vaknar så här och känns som att hjärtat ska hoppa ur bröstkorgen. Och jag har haft det nu. Ja men typ i 2 år så kommer det så här, bara pang, som häromdagen, typ 3 dagar sedan vaknar jag bara, herregud vad fan ska hända när det här klippet läcker ut när jag ligger och försöker komma i min egen mun på ett hotellrum. Okej.
Om ni tycker att själva grejen är sjuk, då är det bara för att ni inte har bott på hotell. Och då tänker ni så här: jag har bott på hotell. Nej, du har inte bott på hotell. Om du inte har bott på hotell 110 nätter om året 10 år i rad, så har du inte bott på hotell. När man har bott på hotell så mycket, då tänker man alltid innan så här: fan, jag skulle kunna se några klassiska filmer, eller kanske läsa en bok, eller tänk om man skulle gå på länsmuseet nu när man är i Kalmar. Men nej, det blir inte så. När man har bott så mycket på hotell, då är allt så jävla tråkigt, så att man hittar på små äventyr för sig själv liksom. Och den här gången var det: undra om det borde ju gå. Komma i sin egen mun för en gångs skull. Och det är klart att det går, det är ju ganska lätt till och med liksom. Men det var ändå, då började jag noja över att det här klippet ska ha läckt ut. Alltså, och också, vilket då jävla klipp? Det var ingen som filmade det här såklart, det var ju bara jag där. Annars hade det ju varit riktigt sjukt om jag hade haft sällskap och bara såhär: ja, men du kan sätta det här så länge, jag ska testa en grej. Det var ju bara jag, men då har jag tänkt att någon har hackat min laptop och filmat med min egen laptop, som då också ska ha stått i rätt vinkel, vilket hade varit en jävligt märklig vinkel för övrigt. Men då hade den... Och nu när jag berättar det här så känner jag direkt att jag börjar få lite ångest, för jag tänker att fan, tänk om det är någon av de här som hade hackat min dator och glömt bort det, och nu har de kommit på det och nu kommer klippet ut imorgon. Och också, om det kom ut, vad fan skulle hända då? Det är väl ingenting mot allt sjukt som jag har sagt genom åren. Det spelar ju ingen roll. Och det är också... på grund av att man inte får säga sjuka saker längre, som jag ska gå i pension efter det här. Mina kompisar där längst bort. Jag ska gå i pension. Det kommer bli en kort pension såklart. Det blir väl något halvår. Men jag ska... Jag orkar inte hålla på längre, därför att det är så jävla mycket gnäll. Alltså folk klagar på vad man snackar om som att man bryr sig. Det är så här, folk lägger upp YouTube-klipp till och med. Så här: jag har en kritik till din rutin här som jag vill att du tittar på och kommer med ett svar. Vem fan är du? Alltså, om det inte passar, se Johan Glans bara, så är alla nöjda liksom. Jag bryr mig inte. Men det är så här, och de värsta, det är ju tygpåsekillarna. Alltså tygpåsarna, de måste ju dö strax efter Facebook-människorna. Så jag är så jävla trött på dem. Nej, det inte passar inte att skämta om detta. Och ska se, fan, se om jag har kvar den där. Jag hittar en sån text som publicerades i Sydsvenskan för ett tag sedan. Och det är det bästa jag har läst på 5-6 år i alla fall. Om hur man identifierar en sån här tygpåsekille. De dåliga PK-människorna liksom. Här är den. Det här är comedy gold. Man behöver inte ens lägga till. På måndagen arrangerades Malmös näringslivsgala i stadens nya konserthus Malmö Live. Det var första gången jag var där, och vilken otrolig lokal. Härlig stämning och ett fantastiskt arrangemang för att hedra alla de eldsjälar i näringslivet som gör vår stad till en bättre plats. Redan där, man vill bara gå dit och bajsa i lunchbuffén liksom. Så här, vidrigt näringslivsevenemang. Varenda håla har sånt här skit liksom. Näringslivet delar ut pris till sig själva. Så här: åh, priset för stans bästa café går till stans enda café. Grattis. Grattis er. Men igår skämdes jag som gäst på Malmös näringslivsgala och som malmöit. Vad är det då som har traumatiserat tygpåsen så till den milda grad att han inte bara skäms för att han har gått på det här pissarrangemanget, han skäms över hela sin stad? Jo, det ska ni föra. Kvällens kvinnliga konferensier kommenterade sin egen gröna klänning och sa att den var inspirerad av Malmös gröna linjebussar, vilket fick salen att fyllas av malmöitiska skratt. Det är lite lättare att jobba med humor i Malmö uppenbarligen, men det var kul. Jag tror att skämtet är att de har målat om bussarna från grön till en annan grön, och det är tydligen svinkul om man har levt på falafel hela livet. Så det tycker de var roligt. Men nu kommer det igång här. Därefter kommenterade den manliga konferensieren att han gärna hade tagit en åktur på den. Vilket självfallet, ja, resulterade i ett ännu högre skratt. Och det kan man ju på någonstans begripa liksom, för nu börjar det ändå närma sig ett skämt det här. Men det är då tygpåsen verkligen går igång, för det här är inte kul, för att då händer någonting osmakligt, skriver han. Den kvinnliga konferensieren svarar med att säga: ja, men det går bara om du har busskort, för du vet att jag inte tar kontanter längre. Ja, eller hur? Då börjar man ju förstå att det här, nu är det ju ett färdigt skämt. Det är till och med en trestegsraket. Det fattas ett steg i och för sig i tresteget, men det är ändå det är ett färdigt skämt. Och då är han alltså så arg på det här skämtet, för att nu kommer det här. Jag vet inte om jag själv skrattade, skriver han först.
Han har jävligt dåligt minne, tyg på sig killen. Det har ändå gått så här 12-13 timmar sedan det här traumat. Så att han kommer inte ihåg om han ska... Jag vet inte om jag själv skrattade. Det är klart att han garvade. Men han vet också att nu för tiden har allting filmats och spelats in. Så han kan inte säga jag skulle aldrig skratta åt det här skämtet. För att någon kanske har filmat det, lägger upp det. Och då slår vi PK-dörren igen i arslet på honom. Och så har han förlorat i alla fall liksom. Jag vet inte om jag själv skrattade. Det är möjligt. Han öppnade dörren lite till där. Men sen insåg jag vad som precis hade hänt. Två framstående konferensierer använder Malmös gröna bussar som en metafor för prostitution. Den här killen är inte prostituerad, så vitt jag vet. Han har inte blivit ombedd av någon prostituerad att skriva texten. Han har inte målat om någon buss, han har inte sytt någon klänning, han har inte skrivit några skämt. Han är bara sekundärkränkt så till den milda grad att hans bästa lösning på det här är att inte låta skämtet stanna bland de 800 slipsnissar som satt där och hörde det, utan istället skriva en text för att han ska kunna plocka poäng och på så vis sprida skämtet till tiotusentals människor i en av Sveriges största tidningar. Det är de PK-människorna som vi måste döda strax efter Facebook-människorna. Och när vi är klara med tygpåsarna, då är det kepsmännens tur. Alltså kepsmännen, fy fan vad jag är trött på de här jävla SD-Trump-supportrarna. Som, man måste kunna skämta om allt! Hallå, det enda de menar när de säger att man ska kunna skämta om allt, det är att Mohammed var pedofil. Det är det enda skämtet de vill höra. Inga andra skämt är att skämta om allt. De har bara ett skämt som de vill höra på repeat hela tiden. Åh, sitter och runkar framför Joakim Lamotte, det är så jävla härligt där. Så fruktansvärt trött på dem alltså. Och de är på en på de vidrigaste sätt också. När alltså terrordådet på Drottninggatan, det är väl en av de topp 10 liksom värsta grejer som har hänt under mitt liv. Och de är direkt kom det från 100 olika så här. Jaha, är du nöjd nu? Herbert ner. Va? Vadå jag är nöjd? Är du nöjd nu? När oskyldiga har mördats på öppen gata och terrorismen har kommit till Sverige. Vad fan är det för fel på de här människorna? Vadå? Vad fan har jag med det här att göra för det första? För det andra så är det inte som att det är första gången någon blir mördad i Stockholms innerstad heller. Det är ju inte ens första gången någon blir nedmed av en bil. Det var ju bara några hundra meter därifrån förra gången, 2003, två som dog, 20 som blev skadade. Men det skiter de ju i, för att historia är ju inte äggkontorasisterna på Twitters starka sida. Liksom. De vill bara hålla på. Är du nöjd nu? Terrorismen har kommit till Sverige. Den kom ju för fan inte ens med den förra självmordsbombaren. Han hade ju inte gjort det om han hade lyckats heller. Nu var han ju en jävligt dålig terrorist, så det gick ju inte ens på den nivån liksom. Men den kom ju inte heller med något av ministermorden som har varit under min livstid terrorismen. Den kom ju inte ens med bombmannen för fan, vilket i och för sig säger en hel del om hur lite terrorism vi har i Sverige också, när en kille kan bli bombmannen. Det är ju så jävla bra att, men fan, är det bombmannen? Ja, precis. När var det då? Var det förra veckan? Nej, det var på 80-talet någon gång. Men jaha, så det är en bombman. Jag åkte till Aleppo och frågade efter bombmannen. Du kommer få 14 adresser liksom. Det är så här, ja, jag har en bombmans kusin. Det finns asmånga bombmän här. Terrorismen kom till Sverige. Så jävla trött på dem där. Så, är du nöjd nu? Det är klart som fan att jag inte är nöjd. Vad fan tror de liksom? Det finns väl i och för sig en som var nöjd förutom terroristen. Nej. PR-personen på Bergkvara buss. Jag tror inte att det är en ond människa, men jag tror att det var en liten fick high five där ändå. När det var så här, helvete, nu går det riktigt. Oho, då hände det, ja. Ni kommer inte ens ihåg att de körde ner en massa ungar i diket någon vecka innan. Det har folk glömt bort liksom, det är helt perfekt. Jag hittar alltid gränsen, det tar ett tag. Det tar ett tag ibland, man får svettas lite, man får kämpa, men till slut hittar man alltid gränsen. Det är det bästa med det här jobbet, det går alltid att hitta den där jävla gränsen. Och det som folk inte fattar, som bara hör ord så här, de tänker, hur fan kan man vara så jävla kall och stå och prata om det där? Det är för att det är min ventil. Alltså allt som jag tycker är svinjobbigt, det måste jag göra humor av. Det är så det funkar, jag måste prata om det. Och då är det inte så här, snudgen, man måste kunna skämta om allt fast jag har inget skämt, eller hur? Utan då är det, då kommer det liksom... någonting som jag alltså det är ju också mycket för att jag har en dotter, jag är livrädd för att det ska hända henne någonting. Det är det värsta jag kan tänka mig. Det är därför jag gillar att prata om hur man mördar ett barn på bästa sätt till exempel. För att det är det här, lustigt att ni frågar. Men det jag tror, om man skulle vilja mörda ett barn så tror jag, då tror jag att, alltså jag tror att man ska så här. Det är dumt, gör inte det.
Det vill jag vara tydlig med. Men om... Nej, men hur fan kan man åka fast? Alltså, hur fan kan man åka fast? Mörda ett barn och åka fast. Då är man ju riktigt jävla sopig mördare. Alltså, jag menar, mördar en vuxen, då åker ju alla fast, typ. Det är så här, 95% åker ju fast om man mördar en vuxen. För att det är ju jävla... Det är krångligt att mörda en vuxen. Du har ju i princip två val, hör du ju. Du kan antingen så kan du ju fejka en olycka eller fejka ett självmord. Det är de två bra valen man har om man ska mörda en vuxen. Och stirra inte på mig nu som att jag är den första som har tänkt på det här. Alla här inne som har varit ihop med någon mer än 3 år vet exakt vad jag snackar om. Men då har man ju så här, det är ju knepigt, det kräver massa planering. Så här, vad fan, vilken är det som går till bromsen på bilen? Eller hur fan ska jag få honom att börja hoppa fallskärm helt plötsligt? Så här, det kräver ju sin planering. En unge, det är så jävla lätt. Alltså min dotter nu är ju 12 och smart för att vara 12 dessutom. Jag hade ju ändå kunnat mörda henne 1000 gånger om. Ingen hade ju haft en aning att jag hade mördat henne när hon var 3 år. Du vet, hon är ju chanslös. Fattar ju ingenting. Mörda en 3-åring, bara ge henne en gaffel och vänta ett tag. Liksom. Om det inte går som man har tänkt så är det bara, se om den passar i det där hålet där. Hur lätt som helst. Men om ni skulle vilja mörda ett barn, så tror jag, gå på att fejka olyckan. Tror jag, det är ett tips. Alltså självmordet, nej. Svårt att se den snut som köper det. Nej, det är det sorgligaste självmordsbrev jag någonsin har läst. Alltså. Jag var trött på allt, mamma. Va fan? Han var ju bara 3. Den Facebook-uppdateringen skulle man ju vilja säga. Ja, det var så sorgligt. Han hängde i sin tygkrokodil när vi kom hem. Men han hade ändå sparkat undan pallen själv. Ja, det är våran lilla guldklimp det. Folk som älskar sina barn så jävla orimligt mycket också. Det är ju så sjukt. Alltså, hur kan det vara att alla kompisar man har har så jävla fula barn? Alltså, hur kan det vara? Facebook bara kryllar av fula ungar som folk tror är fina ungar. Alltså, de är så här, åh, titta vilken söt. Vad fan, jag har väl sett söta barn på kort i alla fall. Det här, så, kolla våran guldklipp. Fan, jag sitter och käkar. Ta bort den här. Ta bort den här, för fan. Svalbard för ett tag sedan. Det var så jävla, för att mitt jobb, för det funkar ju så här i mitt liv att jag hinner aldrig träffa mina kompisar eftersom att jag mycket hellre träffar er. Så då frågar jag alltid så här, kan ni inte haka på när jag ska till Borås eller någonting så här, så kan vi ju gå ut sen när jag har jobbat klart. Och bara, hey, fuck Borås, verkar astråkigt. Och men sen hade jag fått ett jobb på Svalbard, en kompis som har en bar där, och han var så här, det är 200 svenskar på Svalbard, det finns ingenting att göra här, kan inte du komma upp och köra lite stand up för svenskarna? Ja, självklart, det är ju guld ju. Det är så jävla coolt att få åka till Svalbard liksom. Det är ju Nordpolen typ. Jag var så här, fan vad coolt att jag får göra det här för att jag drog kukskämt i TV för 10 år sedan. Det är ju lyxigt liksom. Men då plötsligt var det ju en kö med kompisar som ville följa med på jobb. Så här, kan man haka eller? Ja, absolut. Så då var vi 4 kompisar, vi drar till Svalbard. Och då ska jag vara ledig en dag också. Så då har vi fått så här, jag ska jobba 2 kvällar. Sen lediga dagen ska vi åka skoter. 8 timmars skoterutflykt på Svalbard. Man sitter ju bara nyper sig i armen liksom. Fy fan vad coolt det här är. Det är som att åka runt i National Geographic. Så jag var så jävla glad för att jag skulle få göra det här. Och sen ändå, så fort det börjar, jag bara sitter och gnäller. Alltså jag är sån ur-stockholmare som bara sitter och klagar. Jag så här, alltså jag fryser så jävla mycket om tårna. Alltså. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag fryser verkligen asmycket om tårna. Jag fryser riktigt mycket om tårna. Alltså. Alla mina kompisar, de var så här, vad fan klagar du på? Det är ingen annan som gnäller. Det är bara du. Alltså jag fryser så jävla mycket om tårna. 8 timmar konstant gnäll från min sida. Sen kommer vi tillbaks och lämnar tillbaka alla prylar vi har lånat. Så här, hon som tar emot allting, hon bara tar mina skoterskor, så kollar hon ner dem, så jag bara, du, det skulle ju varit ett par innerskor i de här. Jag har liksom åkt över hela Svalbard i 20 minusgrader i ett par gummistövlar. Det var så jävla kallt. Fryser fan fortfarande om tårna när jag tänker på det. Och så var det svinmycket ryssar på Svalbard också. Det är skithärligt ju. Alltså, det är också några ryssar som är kvar. De kommer inte därifrån. För Sovjetunionen äger en gruva där på Svalbard. Och sen när Sovjetunionen kollapsade, då kunde inte de åka hem. Så de sitter kvar där, 7 stycken liksom. Men det är några ryssar som är där frivilligt också. Och det är roligt det där med, så vi var på Kuba någon gång. Då var det också så här, vi tar motorvägen. Ja, fast den slutar mitt i. Varför då? Nej, för att Sovjet hade inga pengar kvar. Så att nu, det är motorväg halva, sen är grusväg. Ja, det låter ju guld. Men då var det, men i och för sig, alltså ryssar är inte alltid, det är så jävla uppdelat ju. De var ju astrevliga, men alla ryssar jag har träffat här hemma också, som är här, pluggar, jobbar, vad fan som helst, supertrevliga ju.
Alla ryssar jag har träffat i Ryssland när jag var där, supertrevliga, härliga, goa människor med humor, gästvänliga, allting. Däremot varenda jävla ryss jag någonsin har träffat på en resort där det har varit varmt och man bara ska ha det lite gött några dagar. Svin, alltså. Varenda en. Det finns inte en trevlig ryss på resort någonstans i hela världen. Det är som att de trevliga ryssarna är så här: du har varit otrevlig, du har varit otrevlig, du är ett jävla svin, ni får fan dra på semester några veckor. Vi pallar inte mer, alltså. Var man än kommer så är det ryssar som sabbar om man ska ha semester. Alltså det slår aldrig fel. Vi var, senast vi hade solsemester, det är väl 2 år sedan kanske, var vi på Sri Lanka. Och då har min dotter den här gången bestämt att det är viktigt med djur också, pappa. Ja, absolut. Så att då ska vi gå på ett sköldpaddskläckeri som hon har googlat fram. Och det här låter såklart helt sjukt för er som inte har barn. Men när man skaffar barn, då dör en liten bit av hjärnan. Och sen börjar man göra jättekonstiga saker för att man älskar sitt barn så jävla mycket. Så att vill hon gå på sköldpaddskläckeri, då hamnar man där 8 gånger av 10. Så att vi går till sköldpaddskläckeriet. Och det är precis som ni tror, det är en sån jävla turistfälla liksom. Det är 8 kvadratmeter och det är 14 sköldpaddor. Alla saknar en fot och har skabb liksom. Det är så jävla värdelöst. Och sen har de ett stort öppet akvarium på golvet så här. Med sköldpaddsbebisarna. De är typ så här små, eller bebisar, de är säkert 5000 år gamla de där små. Men de är i alla fall små. Och ovanför det akvariet så sitter en skylt på väggen så här. Med en hand. Och så är det en sköldpadda bredvid. Så är det ett streck över. Och en ring runt. Det är ju vad i alla fall jag skulle beteckna som en relativt tydlig skylt. Men den är också förtydligad på ett enda språk, den här skylten. Ja, det kunde ju varit engelska kanske, hade varit praktiskt. Eller det kunde varit blindskrift till exempel. Nej, det är ju ryska såklart. Och jag står och kollar på det och tänker, hur fan kan det komma så mycket ryssar till det här lilla skitstället och svinat sig mot sköldpaddorna att de måste texta skyltjäveln? Det är ju helt orimligt. Jag kan inte ens tänka tanken klart. Kommer in 4 ryssar. De går direkt fram, det är en familj, så de går direkt fram till de små. Skiter i de stora sköldpaddorna. Går direkt fram till de gulliga små. Ser skylten. Jag ser ju att de ser skylten länge nog för att förstå både bild och text. Ingen snack om saken. De tar ändå upp den minsta de kan hitta. Ska ta någon sån här familjeselfie med när man hör det krascha liksom, de knäcker några revben. Kastar tillbaka sköldpaddan i vattnet, den sjunker i botten och dör. De är där i kanske 47 sekunder, mördar den gulligaste de kan hitta. Sen sticker de bara som att ingenting är. Svin, alltså överallt. Jag lovar, det här ryska planet som sprängdes för ett år sedan med 300 ryssar från Egypten, det var inget terrordåd det där. Det var personal på en resort som bara hade fått nog. Fuck it, vi skiter i det här nu fan. Skit i om vi sänker turistnäringen i 15 år. 300 av de här rosa fetknopparna kan vi fan ta med en smäll. Du har väl någon kusin som är rätt bra på bomber också. Har du inte det, Mohammed? Jo, det är han bombmannen faktiskt. Det är också... Den var ju sjukt. Det var också från Egypten ju. Han som gjorde en bomb i en läskburk. Alltså det, jag tycker det roligaste som finns nästan, det är ju terrorister som är dessutom dåliga på att vara terrorister. När de, för att det, humor uppstår ju när det blir en kontrast. Och kontrasten mellan att vad man har tänkt sig och hur det blir är ju så jävla stor när en terrorist bara lyckas dö själv. Som den svenska självmordsbombaren. Det är ju svinroligt. Den här killen, han är nästan lika rolig. Han gjorde en bomb i en läskburk, också från Egypten då. Han lyckas smuggla sin bomb ombord på planet, lägger upp den i hyllan, går och sätter sig på sin fönsterplats. Halvvägs över vattnet från Egypten så ska han detonera sin bomb. Det går också bra. Det smäller som fan. Det är bara det då att den här killen, han har räknat lite fel. Så att det enda som händer när det smäller, det är att det blir ett skitstort hål. Precis där han sitter. Och han ska ju vara i paradiset om en 5-6 sekunder, så han har inget säkerhetsbälte på sig. Var på han? Sugs ut ur planet. Planet landar, ingen kommer till skada. Allt är frid och fröjd. En kille är borta bara. Alltså, den är ju helt fantastisk. De andra måste bara, vad i helvete? Vad fan, satt inte en arab bredvid dig precis? Vad fan är han någonstans? Han satt och bläddrade i Koranen hela vägen upp och var svettig på överläppen. Vad fan är han någonstans? Jag har ingen aning, jag tror fan att han åkte ut. Alltså, så vi har lite igenkänningshumor. Det är inte min starka sida kanske, men jag har ett par. Om ni vill höra. Det är egentligen, det är inte färdiga skämt, det är mer upplägg. Här har vi, den första, den är så här. Men jag fattar att det är ovant för mig också. Ser alla tjejer ut som Miriam Bryant, eller ser Miriam Bryant ut som alla tjejer? Det är en modern hönan och ägget
variant. Okej, den här då. Finns det porrstjärnor som har Snapchat och ingen hund? Eller hur? Visst är det sjukt? Att alla... Nej, okej. Men det är inte fans. Men jag tycker om på den. Och det är därför jag blir rasande. Som vi hade en bra nyhet från Storbritannien i början av kvällen. Så en dålig jävla nyhet från Storbritannien. Det är deras nya porrlagar. Alltså herregud vad de har gett sig på den. Och man kan ju tycka vad man vill om porr. Men man kan inte säga emot det faktum. Att porren har gjort en jävligt vacker resa. Ur ett rent feministiskt perspektiv. De senaste 8-9 åren. Det kan man inte säga emot. Det finns till och med kurser om det på Södertörns högskola. Så här. Förr så var du tvungen att gå till en källare, bli filmad av någon sunkig gubbe med grå hästsvans som hade dig i sitt grepp, det var han som bestämde, till att plötsligt börja kvinnor konsumera porr, och då börjar kvinnor producera en massa porr också. Asmycket porr görs av kvinnor i hela världen, i hela landet, i Sverige, alltså i Linköping sitter det förmodligen någon och gör porr as we speak. Nu är det webcam då. Nu är det webcam överallt. Och då har de plötsligt i Storbritannien kommit på att så här kan vi inte ha det. Tjejer kan ju för fan inte få hålla på och göra porr utan att män får säga ifrån. Så att nu har de förbjudit då asmycket grejer i brittisk porr som kvinnor gör mot män. Eller jag föredrar att se det som med män. Men de har då förbjudit massa saker för att de är farliga. Och vet man någonting om brittisk porr så vet man också att allt de gör i sin porr är... Därför att... Man får märklig porr om man skickar sina barn på internat när de är 3. Liksom. Det är så det blir. Ja, mamma gav inte mig någon nalle när jag var liten så nu vill jag ha högklackat på pungen. Liksom. Det är så det blir. Då har de förbjudit då saker för att de är farliga. Det är det som är motiveringen bakom de här nya lagarna. För att man kan sälja in vad som helst till folk om det är farligt. Då kan man förbjuda det. Så då började de med att förbjuda kvinnlig ejakulation. Det är nu förbjudet i brittisk porr. För att det är farligt. Alltså det har aldrig hänt mig. Jag är inte tillräckligt bra uppenbarligen. Men om det någon gång hände. Jag tror inte att jag skulle vara livrädd direkt. Jag skulle mer bara wow, det här, shit vad coolt. Kan du skjuta förverkerier ur fittan också? Det här, jävla. Men det är förbjudet nu. Manlig ejakulation såklart inte förbjudet. För att få en främling sperma i ögat en och annan dag på jobbet. Det är inga problem liksom. Men kvinnlig ejakulation kan vi inte ha. Tjejer kan inte få hålla på och spruta. Och då eftersom det såklart oftast är fake med kvinnlig ejakulation på film. Så har de förbjudit kissporr. Därför att det är oftast urin som kommer ut såklart. Kissporr är nu förbjudet i Storbritannien. Och hur det inte kan utlösa en revolution i det landet, jag kan inte förstå. Och det är inte att jag tycker om kissporr, det är inte alls min grej. Det är inte ens en avlägsen fantasi jag har. Mina fantasier är oerhört mainstream. Jag är mer sån där, och tänk om man skulle få ett rekant någon gång. Det skulle vara... Det kommer ju aldrig hända heller. Möjligen att man får ha en sån nacka trekant kanske. Det är väl det man får hoppas på. Det är den när två knullar och en gör frukost. Men det är... Då har de förbjudit kissporr för att det är farligt. Vi leker med tanken att vi skulle spela in kissporr här allihopa. Jag leker med den tanken så får ni göra hur ni vill. Men jag förmodar att jag inte skulle vara först i kön till vattenkranen, eller hur? Vi måste ha druckit så jävla mycket vatten om vi ska göra kissporr. Särskilt om det är proffs vi snackar om. De ska komma till kissporrinspelningen. De måste ju komma som gravida flodhästar allihopa. Det måste ju vara rent vatten som kommer ut. Det kan ju inte vara noll gånger att någon kommer till kissporrinspelningen och bara, åh fan, är det kissporr? Jävla oflyt. Jag har krökat 14 dagar i sträck nu. Det här kommer komma ut 4 droppar rödbrunt som luktar som en dögubbe. Du kan behöva skidglasögon till den här scenen alltså. Det kan aldrig ha hänt, det måste ju vara massa omtagningar och skit. Du kissar ju helt fel, jaha förlåt, jag kissar lite här också. Jag vill också ha kiss, ja alla ska få kiss. Det kan ju inte, det måste vara helt rent vatten som kommer ut. Det har de förbjudit nu för att det är farligt. De har förbjudit så jävla konstiga grejer. Dirty talk är förbjudet. Du får inte säga någonting i brittisk porr som kan tolkas som nedvärderande av den andra parten. Det är ju hela porrens idé. Alltså porren ska ju säga och göra saker som vi inte kan, vill eller får. Det är ju hela, särskilt när det kommer till dirty talk. Bara, vi kan ju inte hålla på med det. Så har varit ihop i 20 år. Sen plötsligt börja bara. Yeah, fuck me like a pojk scout. Det kommer ju inte. Det flyger ju liksom inte. Utan, det ska ju de hålla på med. Men det är förbjudet nu. Och lagligt då. De har förbjudit massa farliga grejer. Men lagligt fortfarande. Reversed cowgirl.
Hur fan kan det vara lagligt då? Det är den farligaste samlagställningen som finns för heterosexuella män ju. Reversed cowgirl. Okej. Okay. Reversed cowgirl. Baklänges ridning. Alltså vanlig ridning, tjejen rider, cowgirl. Hon vänder röven mot ansiktet, reversed cowgirl. Ganska logiskt. Det är den farligaste samlagställningen som finns för heterosexuella män. Den står ju ensamt globalt för över 50% av alla fall av broken penis. Det är reversed cowgirl som har fixat det. Nej, unga människor, det är inget beni. Det är... Vad fan, jag tyckte att den var väldigt hård. Det är ett beni. Det är... Men man fattar ju också varför den gör det. Varför den står för över 50% av alla fall av broken penis, reversed cowgirl. För att reversed cowgirl i ärlighetens namn, det är ju inte en tisdag med lampan släktställningen. Det är ju liksom en lördag, lite för många drinkar, hon får feelingställningen. Då är det liksom, ja men hon rider på, allt är frid och fröjd, hon får feeling, vänder om och börjar plötsligt rida på det här hållet. Man bara, aah! Aldrig på det hållet baklänges. Framlänges, då kan du rida hur fan du vill. Baklänges, bara så. Bara så. Vi jobbar aldrig på det hållet baklänges. Ja, men det är skönt för mig. Jag fattar det, men den kommer se ut som ett L när du är färdig. Nu får du fan snurra runt eller rida vertikalt. Det är liksom bara de två valen du har här. Det är fortfarande lagligt. Du får spela in porr med reversed cowgirl i det här landet där de har förbjudit en massa farliga saker. Till och med om kuken går av under tiden så är det lagligt. Om inte kuken går av och han i frustration skriker bitch, då är det olagligt. Fattar ni hur sjuka de här lagarna är? De har förbjudit alla möjliga grejer. Det är också förbjudet för en kvinna att sitta på en mans ansikte. Det är förbjudet i brittisk porr att en kvinna sitter på en mans ansikte för att det är farligt. Jag vet inte om det bara är jag, men skulle inte det i så fall vara typ topp tre sätt att dö? Ja! Åh, kväv mig med fittan bara. Äntligen händer det någonting i det här jävla radhuset. Du börjar bli blå, älskling. Ska jag resa på mig? Nej, för fan. Kör hela vägen in i kaklet bara. Nu gör vi det här. Mamma, hur dog pappa? Ja. Det var väl en tacokväll som spårade ur, kan man säga. Hörrni, ni har varit helt suveräna. Tack ska ni ha för att ni har lyssnat på mig. Tack ska ni ha.